Jag heter Sofia Henriksson och jag ska nå världstoppen i längdskidåkning. Jag ska nå mitt mål genom att lägga ner den tid liksom som krävs inom skidåkningen. Att utveckla både mina svagheter och mina styrkor. Träna mycket, träna hårt och ha kul på vägen. Ja, framförallt så tränar jag. Det är ju typ 2 gånger om dagen, 6 dagar i veckan för det mesta under framförallt träningsperioden som är barmarksåret på sommaren och hösten. Och på de här träningspassen då så fokuserar jag på att hela tiden utveckla tekniska detaljer eller fysiska detaljer när man kör hårdare pass. Så det är väldigt gott och blandat. Men i längdskidåkning finns det då både klassiskt och skate. Det klassiskt är kanske mer av min styrka och skate är min svaghet. Sen finns det ju liksom deltekniker i de här teknikerna som jag också har vissa grejer lättare för och vissa grejer lite svårare för. Och det är de här grejerna som jag vill utveckla då. Jag tror att jag är ganska envis och tjurig men, och samtidigt väldigt målmedveten. Ja, men jag gillar att grotta ner mig i detaljer. Ja, men att utveckla någonting att, som i tekniken, att se olika vinklar och att det är liksom detaljerna som avgör för att ta nästa steg. När man kommer så pass högt upp och ska kriga mot de allra bästa, då måste liksom varenda detalj finslipas för att ta nästa steg. Attityden inom klubben är extremt professionell tycker jag och alla har liksom drivet framåt och vill utvecklas. Jag tycker att både liksom åkare och ledare är väldigt proffsiga. Vi alla liksom strävar mot samma mål och det tycker jag är väldigt roligt. Det har ju varit väldigt berg- och dalbana för mig de senaste åren. Där har innefattat mycket skador och en del sjukdomar. Och där är väl tålamodet som har verkligen varit min bästa vän för att ta mig igenom det. De sista 3 åren innan det här har ju bara i princip kantats av skador. Så där skulle jag väl säga att tålamodet och liksom fokuset på vad jag själv kan göra och vad jag själv kan påverka, det är något som jag tar med mig som en styrka i framtiden. Pitelit för mig är ju otroligt viktigt med tanke på att det är de som stöttar mig på tävlingarna på hemmaplan, med läger och hela den biten. Även liksom klubbkompisarna med sparring och gemenskap är ju otroligt viktigt. Sen har ju Pitelit varit verkligen en stöttepelare även de tuffa åren. De har trott på mig, de har inte liksom gett upp hoppet när jag har kämpat på och låter mig ta den tid jag behöver för att komma tillbaka. Men vi åkare gör varandra bättre genom att vi pushar varandra, vi sparrar varandra och vi har kul tillsammans. Det tror jag är 3 jätteviktiga nycklar när man är ett lag trots att vi är individuella idrottare. Men gemenskapen i klubben är ju såklart otroligt viktigt att ha kul på vägen och liksom älska det man gör. Det är ju A och O för att faktiskt kunna fortsätta med det och att ta nya steg framåt. Så ja, det är en viktig nyckel. Min roll i klubben är väl att jag i alla fall en av de som har flest liksom, år i klubben och jag bär väl med mig kanske, alla har väl sina upp- och nedgångar under en karriär. Jag kanske har en extrem berg- och dalbana där som jag både kan inspirera med och kanske ibland kunna ge något gott råd. Min största utmaning är att våga vila emellanåt. Att jag är väldigt driftig och har många järn i elden. Ja, men jag tycker ju om att hitta på olika saker även hemma. Att fixa och dona och lite sådär. Jag gillar även att vara ute med min hund, jakt. Så det är mycket aktiviteter liksom, som jag
hjärnan hittar på sidan av. Och där är det väl viktigt att kanske sålla emellanåt så att man fokuserar på rätt saker och vad som är viktigast just nu. Mitt stoltaste ögonblick hittills är nog när jag fick komma topp 10 i världskuppen. Det var väldigt häftigt. Men lika så efter några år med sjukdomar och skador så kom jag tillbaka och fick tävla och slutet på den säsongen när jag inte hade först tävlat på över 400 dagar. Kommer tillbaka, får göra något lopp, kanske inte de bästa resultaten, absolut inte. Men i slutet av den säsongen så fick jag vinna en Sverige Cup och då kom glädjetårarna. Då är jag väldigt stolt att jag hade tagit mig tillbaka. Det började 2015 med att jag drabbades av en ätstörning och blev avstängd från skidåkning och tävlandet. Åren efter följdes upp med otroligt många skador. Det har varit allt ifrån ett par tre frakturer i revbenet, brutet bröstben, två frakturer i handen och så vidare tänkte jag säga. Så det har varit väldigt många, får man säga det, käftsmällar på vägen. Men som många vet så finns ju ätstörningar liksom inom elitidrotten och det är många fler än vad man kanske tror som drabbas av det. Det jag tycker är viktigt är att vi liksom vågar prata kring det, lyfta ämnet och sen även lyssna på dem som kan. Jag kan ju liksom bara tala från mina egna erfarenheter och jag hade väldigt lite vetskap kring vad följdeffekterna kunde bli när jag var mitt uppe i det. Och dessutom ville man ju bara framåt, framåt, framåt då liksom, och allt gick på räls. Och då var det ju svårt att själv ta beslutet att stanna upp och att ta tag i problemet. Så det tänker jag är en otroligt viktig punkt, att både att de som kan våga liksom sätta ner foten innan det är för sent och att man dessutom vågar lyssna på de som kan. Ja, min bästa träningskompis är min hund Cooper. Han ställer upp i ur och skur, vått och torrt, oavsett väder och vind och tycker alltid det är lika roligt att få följa med mig. Så det är absolut min bästa träningskompis. Ja, det är nog Cooper kanske i slutändan, men ja, nej, det är svårt att träna ner han. Nej, men min framtid i Pete Elite ser jag liksom långt framöver. Jag har inga planer på att sluta här, utan jag vill fortsätta med skidåkningen många år till och jag hoppas och tror att jag har mina snabbaste liksom lopp framför mig. Så jag tror att jag fortfarande har mycket att utveckla och det vill jag göra i klubben.